Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Jag fortsätter att leka med inställningarna på min nya kamera. Så är allting inte perfekt, let me know vad som inte är perfekt, så jobbar jag på det de närmaste veckorna eller månaderna kanske, för att det är ju inte supertekniskt. Idag ska vi testa massor av nytt smink och jag är så taggad på att få tillbaka och göra ordinarie content för er. Jag har bland annat nyheterna från Glowish, som kanske inte är jättenya längre, men Glowish. Jag har nya läpppennor ifrån Buxom som jag är skittaggad på. Det finns en ny palett ifrån Beauty Bay som jag är så taggad på, och massor mer. Jag har primers från NYX, jag har nya fransar, jag har lite Juvia Space, den nya primern från All I Am Beauty. Alltså jag har plenty to do today. Så låt oss hoppa in och börja med att testa massa nytt smink. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det, och så kör vi. Vi ska börja med primer på ögonlocken. Jag brukar alltid börja med mina ögonskugga. Det finns inget rätt och fel. Man gör som man vill, man gör som man känner för. Men jag tycker om att göra ögonskugga först. Jag behöver inte vara lika försiktig. Ja, men jag kan slappa på och sådär. Jag gillar det. Jag har alltid gillat det. Så jag är taggad. Det här är i alla fall NYX Shadow och Liner Primer Ultimate Base. Och I'm very excited, de här har fått jättefin recension. Jag har haft dem här hemma ganska länge, men har liksom inte kommit till det. Jag har fått dem i två färger. 01 och 02, jag tror inte att de har namn. Och jag vet inte riktigt vilken jag ska använda. Jag tar bara en här. Det här är nummer 02. Den var ju inte jätteljus. Jag trodde de skulle vara mer pigmenterade om jag ska vara ärlig. Det är inte jättestor skillnad på dem om jag ska vara ärlig. Så jag tar bara för att jag geggade på dem. Så tar jag lite av varje på locken. Ögonskuggsbas är ju väldigt viktigt för att sminket ska hålla bättre, längre, ja men alla såna grejer. Jag tar bara en liten pensel och jag bara ut. Jag gillar ju vanligtvis en lite färg, alltså ni ser att jag är ganska röd på mitt lock, och det är för att jag har aktiva eksem på locket. Och därför så gillar jag regel en färgglad ögonskuggsprimer, eller en färgglad men en färgad. För att det ska vara lite täckande där också liksom. Om man vill och har en sån här primer, då kan man ju lägga foundation först och sen den här primern över, eller concealer då så först och sen den här över. Men jag ska ändå lägga ganska mycket ögonskugga idag, so I think it's fine. Hur känns primern? Lite kladdig. Den känns väldigt mycket som, nu ska vi se, Urban Decay's Anti-Aging Primer Potion. Den här är en av mina favoriter, och när jag vill ha en genomskinlig primer, det vill säga. Och för det finns tillfällen där jag verkligen vill ha det. Och den känns väldigt kladdig och härlig, vi får se hur den känns. Det kommer vara svårt att ge någon full recension på de här. Men paletten som jag ska använda idag, alltså Age of Opulence ifrån Beauty Bay. Jag kan ta ut den och visa er. Jag har öppnat den och visat den på Instagram tidigare. Men det här är alltså Age of Opulence som är Beauty Bays senaste palett. Den är så jävla fin. Beauty Bay är ju en av mina absoluta favoritformulan, så jag känner den här väldigt väl. Och jag har faktiskt sett lite recensioner, för att jag hade bara tänkt att recensera den på min Instagram. Men så skulle jag spela in den här videon och jag har fortfarande inte kommit till den. Så jag tänkte att jag skulle göra det idag. Och den här är ju så himla fin, och den ska vara i samma formula som deras tidigare paletter. Så att jag kan verkligen avgöra vad jag tycker om primer. Jag kan säga att den är väldigt väldigt kladdig, och det tycker jag är någonting bra. Det kommer göra att skuggor sugs fast i den. Så I'm excited, alltså den här paletten. Det är ett jävla skämt, den är så himla fin. Lila, grön, turkos, alltså blå, den här är så fin. Låt oss smacka på den på ögonen. Åh gud, vad ska börja? Jag har i alla fall en Sigma E25 som är en av mina absolut favoritpenslar genom tiderna. Den är platt men lite fluffig, så den packar på produkt jättefint och bländar lite grann liksom. Okej, jag tror att jag tar den här lila som heter Velvet först. Och packar på ytterkant, tror jag. Åh gud vad svårt det här blev. Vet du vad? Jag börjar med Velvet och E25 från Sigma. Och så tar vi det därifrån. Jag älskar formerna på de här skuggorna. De är så himla pigmenterade, ni ska få se. Kolla bara. Ner ordentligt i fransraden, eller i frans, här nere mellan fransarna. Så att det inte blir ett glapp mellan, vad ska man säga, fransraden och din ögonskugga. Oh my god. Och det är det här jag menar också med att nu har det redan fallit ner lite här. Jag tänker mig inte för att bry mig inte om det, för att jag kan alltid plocka bort det liksom innan jag ska göra min bas. Men om du är en sån typ av person som gillar att göra din bas först, then you do that. Jag tror att jag gör ett half cut crease idag. Det är ju ändå min ultimata favorit typ. Så då tar jag sidan utav penseln och packar på även inre delen utav locket. Det behöver inte vara så perfekt på locket, för det ska jag ändå skära ut med concealer senare.
skuggorna ser ut som att de applicerar fint uppe på den här ögonskuggsprimern. Jag har inga complaints ett mot min vanliga ögonskuggsprimer. Utan det ser bra ut. Vi får se hur det känns om en liten stund. När jag har applicerat den här då som heter Velvet, så tror jag att jag går in i Lavish, som är längst ut här, den här blåa, och packa på precis ovanför den här skuggan, om man säger. Jag kommer blända ut den här lite först och sen blända in det blåa. Och sen tror jag att vi avslutar med Hope längst upp. Som är lite mer turkos-ish. Jag tror att det blir en fin från mörkt lila till mer turkost. Jag använder också Sigma E40 som är också en favorit för att blända in de här blåa nyanserna i det. För att jag vill ha en mjuk och fluffig pensel för att blända in rakt uppe på det lila. Jag vill att det ska bli mjukt direkt och inga hårda kanter. Det gör ingenting att det blåa drar ner lite över det lila. För jag kan alltid fylla på med det lila lite efteråt. Lite som en blend. När jag liksom har fått plats alla. När jag har fäst ögonskuggsbasen med de skuggorna jag vill ha. Och blandat fint uppåt. Då kan jag alltid gå tillbaka och göra det mörkaste färgen då. I det här fallet lila. Ännu bättre. Men alltså den här lila och den här blåa ihop är incredible. Jag ser ju alltid helt tokig ut i det här steget. Jag förstår att många av er nu bara. How's this gonna work? Men det är lugnt. Believe in me. It's gonna be real good. Jag tar en ännu större fluffig pensel. Det här är en E40 Max. Så det är en ganska ny pensel hos mig. Men den är jättestor och fluffig. Och sen kommer jag fluffa in Hope då. Som är den här turkosa skuggan. Längst upp bara. Det enda man behöver vara riktigt noga med på det här steget är att man inte går upp hela vägen upp till brynet. Utan man lämnar ett litet hopp längst upp så att det känns som att det inte blir för mycket skugga på locket. Just nu så känns det väldigt messy. Det tycker jag också alltid när man kommer till det här steget. Men sen när vi har gjort själva cut crease-delen, då smälter allt ihop. Man kan alltid gå tillbaka och blända lite grann upp till om en liten stund. Men jag tycker att det är bra att man har fått till bländen ungefär som man vill ha den. Så att man framförallt vet att man kan skära ut half cut creaset utan att behöva gå in med skuggor där nere igen. Så jag tycker att det ser helt ok ut. Inte helt perfekt, men det blir säkert jättebra. Så nu kommer jag ta en platt pensel och en färgad ögonskuggsbas. Det är den stora negativa grejen tycker jag med en ofärgad ögonskuggsbas. Är att jag alltid behöver komplettera med någonting annat. Om jag gör half cut creases. Så jag använder min Revolution Eye Base för att skära ut mitt half cut crease. Och det gör jag med den platt pensel ifrån Flair. Oh, it's gonna be so pretty! Jag är övertygad om att det här kommer bli så bra. Nu tar jag samma första pensel som jag använde först. Det går bra nu. Det här är E25 från Sigma. Och så går jag då tillbaka in i Velvet. Packar på här i ytterkanten igen. Och sen flickar jag bara inåt. Och det är, ja, vad ska man säga, egentligen bara för att ge de skimriga som jag nu ska lägga på locket en chans att blända in i det här. Nu vet jag av erfarenhet att Beauty Base Shimmer är sickening. De är så bra och så pigmenterade. Så det ska inte vara några problem. Men just in case. Så nu undrar jag, och ni kan inte svara mig så jag ska diskutera med mig själv. Vad ska jag ha på locket? Skulle vilja ha någonting ganska skrikigt. Kanske den. Och kanske den. Och kanske den eller den. Jag tror att jag börjar i alla fall med den här blåa. Alltså som då ska matcha det här längst ut. Och det är Revival. Och de här skuggorna är väldigt krämiga. Så man får liksom, ja, nu ska jag se. Yes, girl, boy. Ni fattar. Yes. Kolla bara. That's pretty. That's so pretty. Älskar. Oj, oj, oj. Nu ska vi ha något ljust i mitten. Jag undrar, jag tror att jag ska ta den här. Och den heter Champagne. För att den ser lite mer åt det gula hållet. Jag tror att det kommer passa bra ihop. Så att det fortfarande blir en bra kontrast. Och som sagt, de här skuggorna är så krämiga. Det är som att plocka upp en kräm, men det är puder. Åh, kolla. Oh, wow. Girl. I look pretty! Alltså älskar det, nu kommer jag bara gå över allting här uppe en sista gång med en blending brush. Och sen ska vi plocka bort det här som har fallit ner under ögonen. Som sagt, det är ganska mycket men inte jätte, alltså jag var 0% försiktig. Jag vet att de här är otroligt pigmenterade och, vad ska man säga,
Man plockar upp väldigt mycket produkter man stoppar i en pensel i dem. Så är man mer försiktig så kan man absolut undvika den här typen av fallout. Men I don't have time for that. Jag vet ju att jag inte gör min bas först ändå liksom. Så blend away. Det jag kan säga om ögonskuggsbasen är att jag är väldigt, väldigt, väldigt imponerad. Alltså den är det är riktigt lovande. Det är jättesvårt, jag kommer inte kunna ge en full recension på den idag liksom. Och det tror inte jag att ni förväntar er heller kanske. Men primers och sånt, omöjligt att svara på mer än vad jag tycker ursprungligen. Och det känns väldigt bra, men primers huvudsakliga arbete är ju att få sminket, tänkte säga. Men ja, det stämmer ju, ögonsminket eller sminket att hålla bättre under dagen. Och ni kommer tyvärr inte få ett wear test i den här videon. Jag kan inte göra wear test i varje video. Ni kommer tyvärr inte få det i den här videon, så vi får hålla utkik om jag fortsätter att tycka om primern helt enkelt. Nu plockar jag bara bort under ögonen och sen fortsätter vi. Brum, brum, låt oss fortsätta. Jag kom på att jag har ju faktiskt en liten eyeliner. Det här är Huda Beautys Life Liner Quick and Easy. Och det här ska tydligen vara en helt fenomenal eyeliner. Den ser ut så här. Och alltså borsten är så teeny tiny. Alltså jag har aldrig varit med i maken. Jag vet inte om ni ser. Jag vet inte, som sagt, jag håller på att lära mig fokusen och så. Men det här är den minsta lilla eyeliner jag någonsin har sett i mitt liv. Så jag tänkte göra en liten baby wing. Och jag tänker att jag gör det mest för att nu ska vi se om jag har en spegel. Jag gör det mest för att jag ska lägga ett par fransar ändå. Så det blir en subtle little line. Och jag vill verkligen testa den här och se om den här klarar den här typen av skimmer. Att det inte skippar liksom. Och se om penseln är så liten som den ser ut att vara. Okej, det klarade inte av skimret. Nej men gud, är min uttorkad? Men gud, kolla. Min är helt torr. Jag ska se om jag kan få igång den. Nu så. Okej, jag kanske bara behövde skaka gången. Jag ska inte vara den som är den. Det gjorde jag ju faktiskt inte. Titta, åh jävlar. Det här är nog den minsta eyeliner som jag någonsin har testat. Jag älskar att göra eyeliner, ni vet att det är mitt, det är, jag har svart bälte i eyeliner. Och har testat typ alla, känns det som. Den här är så liten. Man kan göra den minsta lilla vingen med denna. Perfekt om man bara vill typ tightline eller vad man ska säga. Det är inte så man kallar det förresten. Om man bara vill göra en eyeliner så här utan en liten vinge eller en väldigt, väldigt liten vinge. Då är den här perfektion kan jag säga. Den är väldigt blöt. Min var nog bara inte startad liksom. Det här är ju också väldigt svårt att göra medan jag pratar och ändå håller jag inte käften. Men kolla, jag hoppas att ni ser, men vilken perfekt liten vinge. Den är super sharp, alltså den är så, jag ska hålla den upp och ner så att jag kan göra andra ögat med. Men alltså den är så himla sharp och den är, det var det lättaste jag har gjort i hela mitt liv. Jag måste dricka lite Nocco och smälta detta. Nackdelen med en sån här liten eyeliner är att det går inte bara att dra ett streck som jag brukar göra. Utan jag måste ju sen fylla i ner till för att spetsen är liksom så liten, eller vad man ska säga. Att det blir ett väldigt tunt streck, och det är ju någonting bra. Jag tror att det är jättemånga som saknar en sån här liten eyeliner, för det är den minsta eyelinern jag någonsin använt, tror jag. Två stycken helt perfekta eyeliners på ingen tid alls. Jag blev lite orolig när den inte hade kommit igång, men this looks really good. Som sagt, tanken var inte att jag skulle göra värsta vingen idag. Men alltså den är, och jag vet inte heller hur mycket ni ser. Som sagt, förlåt, jag håller på att lära mig kameran. Men den är så himla sharp. Alltså så sharp. I'm very excited. Det där kan bli, sitter den fint så kan det där bli en ny favorit. Jag fick bara dra igång den lite. Springa igång eyeliner så att säga. Jag ska ta på mig ett par fransar och jag tänkte att jag skulle visa dem först. Det här är House of Lashes som släppte en ny, vad ska man säga, typ av frans kan man väl kalla det. Som ni ser kanske, om ni känner igen House of Lashes, så brukar de vara rosa eller typ beige förpackningar beroende på vilken sort, om det är mini eller original. Och det här är Siren, är alltså stylen, men det här är double lashes, så att de är dubbelstackade med andra ord. Jag har gått ifrån lite grann de här väldigt, väldigt stora fransarna, så jag älskar fortfarande det, men jag har gillat en lite mer neutral frans. Men jag älskar när de är 3D. Tredje sen, så att det är flera lager. Det ser så himla mycket mer busigt ut och intensivt utan att de behöver vara jättelånga. För att jag har insett att jag vill ju att min ögonskugga ska synas. Och när jag har jättestora fransar så gör den ju inte det.
så bra. Så de här ska jag sätta på. Jag kan inte göra det på video för jag sitter liksom så här och så nerböjd för att det går bara inte. Så jag sätter på dem och så ska vi se hur de ser ut. Så, nu har jag tagit på fransarna och de är så fina. Jag tyckte att de var lite svåra att applicera. Men det är inte helt ovanligt för första gången med par fransar att de är lite hårda liksom. Men nu när de väl sitter så verkar de sitta riktigt bra. Och ju mer jag tittar på den här eyelinern alltså, den är så fin. Vad har jag lagt alla mina speglar? Hur hann jag sura bort dem allihopa på så kort tid? Men alltså, wow. I really like them, de är jättefina. De är väldigt 3D-iga, så de ser väldigt spretiga ut på ett bra sätt. Låt oss nu fortsätta innan den här videon är, den är väl redan 66 minuter lång. Jag har helt glömt bort hur man gör YouTube-videor. Nu ska vi fortsätta med basen. Jag har en primer ifrån All I Am Beauty. Och det är deras glow primer och så står det lovely finish. Man bara, det tycker man ju att alla primers borde ha en lovely finish eller? Den här har så många pratat om på internet just nu. All I Am Beauty är ju ett svenskt märke från kreatörerna, vad heter de där? Det är Schulman eller? Amanda eller? Som, jag är osäker nu bara för det. Jag är tyvärr inte insatt nog, men alla pratar i alla fall om det här märket. Jag har testat läpppennorna och läppglansen, de är jätte, eller läpppennan som de säger är universell. Det gillar inte jag jättemycket, men oj vilken fin lyster. Men, de har jag älskat på min hudton, de är jättefina. Men den här primern känns så lätt och kolla lystern i huden. Jag tycker att ni ser så jädrans lystiga ut med den här kameran. Jag kan inte riktigt reda ut vilken inställning det är som gör att det blir så. Men kolla schysst lyster i min hud eller? Alltså, it looks really cool. Vi ska ju testa en puderfoundation idag som är typ som en kräm eller typ som ett puder, det är lite oklart. Det är ju Huda Beautys Glowish Powder Foundation. Och jag är lite sådär, jag vet inte om jag ska lägga concealer under eller inte, eller strunta i det, förstår ni vad jag menar? Men jag tror att vi gör det ändå. Men jag kan inte säga så jättemycket om primern. Den har ett jättefint lyster, väldigt lätt i konsistensen, väldigt lågpigmenterad även om den har mycket lyster. Vad betyder då det? Jo, att den antagligen kommer funka till ganska mycket hudtoner. Men det är svårt att säga, jag som är så ljus, om den kommer att upplevas som grå på en mörkare hudton. Men jag har i alla fall plockat fram en concealer. Det här är Catrice Clean HD High Cover Concealer. Och jag tror, eller ska jag? Jo, men jag tror det. Jag måste bara få upp den, jag är kladdig med händerna nu. Nej, så. Jag tror att jag lägger lite, jo. Jag älskar Catrice andra produkter jättemycket och de har en annan concealer som jag absolut älskar. Jag kommer lägga lite bara på såna här små ställen som jag brukar vilja ha lite mer täckning. Och sen bländar vi in det. Jag tar en liten fluffig pensel. Bara för att jag vill ha ett väldigt, väldigt tunt lager. Ni vet ju att jag är en svamp all the way kind of girl. Med blöttingen för att vi ska använda en puderfoundation. Men nu när jag kommer att tänka på det, har inte Huda Beauty demonstrerat powderfoundationen att man ska använda den med en svamp? Så jag kanske borde gå blöta en svamp ändå. Jag skulle inte säga att den är så jättehögtäckande. Det stod high coverage concealer. Jag skulle mer säga att det är typ en mediumtäckande concealer. Men i all ärlighet så är det väldigt få människor som behöver fulltäckande eller kan ha det under ögonen. Vi är allihopa, så man har ju, jag har liksom inga rynkor, utan det här är ju mitt ögonlock som syns så här liksom, om ni tänker när jag gör i ordning. Det är ju mitt ögonlock liksom, det har ingenting med rynkor att göra. För de, jag har haft dem där sedan jag var liten liksom. Så det har ingenting med det att göra, men jag gillar den här. Den känns återfuktande och härlig. Jag ska låta den sitta lite grann medan jag går och blöter en svamp. För att jag är ganska säker på att det är så Huda Beauty har demonstrerat puderfoundationen. Concealern känns jättefin. I'm very impressed. Det känns också som att den helt har torkat ner på egen hand. Vilket tyder på att man kan använda den utan någon annan bas. Men vi ska ju då testa den här. Det här är alltså den vi pratar om. Om ni inte har någon jävla aning så är det här alltså Huda Beautys. Det är Huda Beauty. Men det är deras som under serie med produkter som heter Glowish. Och de har släppt en Luminous Pressed Powder som ser ut så här. Jag valde den i färgen Fair Light har jag köpt. Och jag vet inte, de använder den med en blöt svamp. Det här är en Makeup Stores Angled Sponge. Men den känns precis som en beauty blender. Men frågan är,
Jag skulle nog ändå vilja testa med en puff. Jag tror att jag först testar med en puff. Det här är LH Cosmetics puff. Jag använder den stora sidan eftersom jag faktiskt ska täcka saker. Jag hoppas att den här färgen är bra. Okej, jag är rädd. Är ni rädda? Jag är rädd. Färgen är okej. Åh jävlar, den har fan lyster. En puderfoundation med lyster. Åh jävlar, vilken täckning, kolla. För det första så säger hon att den här är för torra människor också. Att den har, jag gör den här sidan med en puderpuff. Gud vad fort det här gick. Jag har inte gjort mina brynen för att jag har inga nya produkter där än. Alltså det här går så fort, det är bara som att... Färgen är lite gul på mig. Det fanns kanske en mer neutral färg, men jag valde ju en på nätet så att jag kan inte säga det helt säkert. Men jävlar, färgen kommer att se bra ut på mig tror jag när allt är färdigt. Speciellt eftersom jag har en mörk, eller en hög... Alltså för det första, den är verkligen lystrig. Alltså jag tror att ni ser det här, att den har verkligen mycket lyster i sig. Jag älskade applikationen, det där tog ju liksom ingen tid överhuvudtaget. Sitter den då? Det kommer inte av någonting heller, vad är det här då? Jag tror att om man har väldigt mycket textur i huden, då kommer man att tycka att den här framhäver textur lite grann. Och den är onekligen lystig. Hur man gör det förstår inte jag riktigt. Utan jag är lite chockad. För att ett puder är ju matt liksom. Jag ska också testa med en svamp då. Och den här är blöt. Men jag har dragit den mot en handduk ordentligt. Så att den inte är för blöt. Okej, jag föredrar 100 miljoner % puffen. Okej, nej. Jag gillar inte den med svamp. Det är vissa saker, det är bara, jag slappar på den här nu. Vissa saker, den fick mycket mer täckning med en svamp när den var lite blöt. Det är ganska logiskt för då blir det ju mer av en kräm liksom. Så om jag trycker in den på ställen kanske där man behöver lite mer täckning. Men alltså jag kan inte tänka mig att någon som jag känner, och det skulle vara min kompis Albin då, som jobbar med drag, skulle behöva mer täckning än så här. Och jag ser som sagt lite gul ut med den här. Men jag är ju neutral i undertonen och det här var väl en varm underton så att det är ingenting konstigt. Men alltså ser ni hur fort det här går? Det här kan ju bli den nya just out the door. Jag tror att jag måste lägga lite under ögonen för att jag är så, annars så blir det liksom, i och för sig ska jag lägga ögonskugga men även om jag har concealern här så måste jag typ det. Alltså det är ganska heavy. Alltså det är ganska tungt smink. Med det sagt, det är Huda Beauty också. Det är bra att jag verkligen avslutar en mening innan jag går vidare, eller? Jag tar en stor puffig pensel nu. Det här är från Flair, det är deras 101 som är magisk. Och bara se till att allt som inte sitter fast i min hud, det vill jag inte ha där. Jag vill slå bort allting, jag vill jobba bort det. Man kan också, jag är helt övertygad om att jobba in produkten så här som en mineralfoundation. Är den här mineralbaserad? Det står ingenting om att det är mineralbaserat. Annars så är det här ganska typiskt för en mineralbaserad produkt. Att vara lystrig men ändå puder. Okej, den får 10 av 10 poäng i snabbhet. Om jag någonsin gör en typ av challenge på min kanal där jag är så här, ska göra mitt smink på 5 minuter. Boom! Då är det definitivt den här, gud vad jag slåss. Då är det definitivt den här, this is it liksom. Med det sagt, jag ska zooma in er alldeles strax, så är den ganska, den har mycket lyster i sig. Alltså den måste ha, den har både lyster och glitter. Och när jag tittar så här nära, jag vet inte hur ni upplever alls i kameran. Jag ser ganska tung ut, alltså det ser ut som att jag har ganska mycket makeup på mig. Jag ser liksom ut som att jag har, inte teatersmink men... många lager makeup liksom. Och så här mycket makeup hade jag nog för några år sedan. Då var det här liksom inne att se väldigt väldigt sminkad ut. Ni vet hela Kim Kardashian contour grejen. Men jag har liksom lämnat det lite bakom mig. Med det sagt så kan det nog bli ganska käckt på video eller film. Men jag ska zooma in det lite grann med min... Ja, jag har ju en sån där fancy nu då. Så att ni kan se basen. Väldigt mycket lyster. Notera att jag har den lystgivande primern under dock. Och den är fin liksom. Från det här avståndet, jag har ungefär en spegel ungefär där ni är kameran. Då ser det jättebra ut.
Men när jag börjar, ni vet, komma hit, då ser jag ganska tung ut. Men är det inte också lite Huda Beauty? Så här ser ju deras flytande foundation också ut. Sticket är magnifikt, jättefint och naturligt. Men det här, jag tror inte att det är tänkt att det ska vara så. Så att jag tror inte att jag får, jag tror inte att jag får gnälla så jättemycket på att den ser tung ut. För att det är väldigt Huda Beauty, mycket smink liksom. Med det sagt, oj, kolla vad mycket gulare den är än mig. My god. Men det kommer nog inte synas när jag är färdig sen. Ja, it looks fine. Det får jag ändå säga. Jag hade nog inte så jättemånga förhoppningar på den här. För att puder foundation på det här sättet är inte riktigt min grej. Men det här gick så löjligt fort med en pudergrej. Så jag tror att det är en ganska stor chans att jag kommer att, jag slänger iväg lite grejer här, att jag kommer att använda den här igen faktiskt. Dock så skulle jag nog, jag kommer nog undan med den här färgen egentligen. Det är bara att det blir så himla tydligt när jag tar upp händerna så här. Och det var inte riktigt lika tydligt när vi är så här. Så här kan jag ofta vara när jag testar smink. Så att det brukar liksom lösa sig med när resten av makeupen är på. Nu innan jag gör klart basen så hoppar jag tillbaka till Age of Opulence och lägger klart ögonskuggan under. Och jag kommer lägga precis samma skugga uppe som under ögat. Så det gör jag nu lite snabbt bara för att vi ska komma vidare. Och jag gillar att göra klart ögonen medan jag fortfarande har chansen att göra det. Så lila, blå, turkos under ögonen och lite ljus i inner corner skulle jag säga. Okej, nu ska vi gå vidare och jag har fått den här utav min kompis Angelica Nyqvist. Ni vet vem hon är en jävla stjärna. Det här är UVS Place Bronzed i Light. Den här var lite för ljus för henne, så hon donerade mig den här ifrån vad jag tror var hennes PR-paket. Det här är alltså UVS Place Duo Bronzer, eller Contour, nej Bronzer va? Bronzed. Så det är liksom två stycken olika. Så jag kommer ta min stora fluffiga pensel och sen tror jag att jag kommer bara blanda ihop de här. De är väldigt, väldigt varma och det är ju precis vad en contour ska vara. För visst hade jag ingen, nej, om contour ska vara, vad en bronzer ska vara. Åh, fin färg mixat ihop, vad jättefina färger. Låt oss se. Asså, det här blir ju en jättefin färg på mig. Nu är jag ju som sagt tycker jag lite gulare och lite mörkare än vad jag brukar vara om jag hade valt färgen igen liksom. Och det jag skulle säga om Glowish förresten är att deras flytande Glowish, den är ju helt jävla magisk för övrigt. Den är, jag tror inte att jag nämnde det, men den är ju sjukt fin. Och den här var också sjukt fin. Jag har testat, det enda jag någonsin har testat ifrån UVS Place, det är massa ögonskuggor givetvis, det finns massa video på min kanal. Basprodukten, alltså foundation, concealer, puder. Annars har jag inte testat någonting och de har ett jättestort range nu, så den här var jättefin. Jag har varit jättesugen på, jag gör mina bryn under tiden, jag har inga nya produkter till det. Så jag tar bara min brow freeze och borstar upp mina bryn medan jag pratar lite. Men så att jag skulle jättegärna vilja testa mer UVS Place. Deras ögonskuggsbas ska ju tydligen vara the real shit. Men jag kan meddela er om att snart kommer ni få ta del av någonting annat i ögonskuggsbasvärld som kommer vara the real shit. Så att jag vet inte om det är läge liksom att beställa. Om ni undrar då så använder jag, den här ser ut som en toothbrush, jag älskar den här, till brow freezen ifrån Anastasia. Så att jag tror inte kanske att jag behöver en till ögonskuggsbas direkt. Om ni visste, alltså det här är typ, det här är bara ögonskuggsbaser. Och jag använder två av dem. Nej, jag använder några andra då och då, men jag har ju mina favoriter och jag som använder så himla mycket ögonskugga, du vet, jag måste ha en bra primer. Och jag har redan hittat min ultimata favorit och jag ska snart kunna dela med mig av det. Och varför jag tycker att det är min absoluta favorit. Men det kommer, förhoppningsvis kanske det kommer ganska mycket i anslutning till den här videon. För att jag vet inte exakt när den här videon kommer upp, men I'm excited. Så lite bryn på det, men den här UVS Place bronsen, jättefin. Rosen som vi har idag är då också ifrån Glowish och jag köpte två stycken färger som jag har stirrat på i månader. Alltså jag köpte den här samma dag som den lanserades och jag har inte haft tid att spela in den här videon för att ni vet ju hur mycket, otroligt mycket adventskalender det har varit. Och jag har velat göra en pratvideo om de här. Jag slänger iväg kartongerna, alltså kolla på dem. Det här är det finaste jag sett! Jag vill att göra en pratvideo på dem, oh my god! Och inte bara Instagram tutorials. Kolla vad fin, jag köpte alltså Healthy Peach och Berry Juicy heter den här. Så jag ska ta den här, tror jag, Berry Juicy. Och jag ska ha en mindre pensel, den här från Flair tycker jag också jättemycket om. Nu ska vi se här. För att jag tror att den här kommer passa bäst till
till den här ögonsminkningen. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Lågpigmenterade. Eller i alla fall inte högpigmenterade. Oj, vad fin. Jag vill typ testa den andra också. Jag kan lägga den här över sen. Jag tar en annan pensel här. Den här är från Hiccup. Jag vill bara testa den andra. Det här är alltså då Healthy Peachy. Oj, oj, oj. Den här kommer bli en favorit hos mig. Jag älskar en sån här typ av rouge. Som typ nästan inte syns. Men kolla vilken skillnad. Men jag vill ändå fokusera på Berry. Eftersom jag har så mycket ögonsmink. Så jag lägger lite av den över. Men kolla. Och vad fint de bygger upp. Jag måste ha en spegel. Åh, jag ska få bort spegeln lite där. Wow. Oj, vad fin. Okej, superhälsosam lyster i. Men ingenting cray cray. Om ni förstår. Jättefint. Alltså wow. I'm excited. De var jättefina. Jag är jätteimponerad av hela glowish. Vad ska man säga, linen hos Huda Beauty. Jag tycker typ att det är en av de bästa sakerna som de har gjort. Och då gillar jag Huda Beauty mycket alltså. Riktigt mycket. Jag tycker de gör grymma saker. Jag har en highlighter med. Den här är inte alls ny. Men jag har aldrig testat den. Den är från Smashbox. Och det är Smashbox Halo. Och det är två färger. Jag tror det är den här ena en kräm eller? Ja, den här sidan tror jag är en kräm. Men den är ändå alldeles för mörk för mig. Men den här sidan ska vi testa. Behöver en highlighter brush. Oj, vad pudrig den var. Det flög överallt. Den här var nästan mörk på mig med. Till den här basen så funkar det utmärkt. Som när den är lite mörkare, lite varmare. Men gud, kolla vilket lyster. Men jag tror inte att den här fanns i en ljusare färg. Jag köpte den här för ganska länge sedan. Det här är, den andra är en patty då. Det är Halo Glow Highlighter Dewy i Golden Pearl. Den är ju jättefin. Men jag tror inte att jag kan ha den en vanlig dag. För att jag tror att den blir för mörk. Alltså den är så fin. Superfin. Jag har inte så mycket mer att säga om just den här highlighten. Vad ska jag säga? Den är fin. Men jag ser ju direkt nu när jag öppnar den. För att jag tror inte att jag öppnat den någon gång innan. Att den här sidan är ju liksom alldeles för mörk för mig. Det här, jag kan ju nästan använda den där som bronzer. Så mörk är den faktiskt. Och det är lite tråkigt. För då blir det ju. Alltså en mörkare person kommer ju tycka att den här är för ljus och vice versa. Så det blir ju. Inte alltid perfekt. Misten som jag ska testa idag är ifrån Pixi. Det är deras makeup fixing mist med rose water. Jag har testat ganska många av Pixis grejer för det första. Men också Pixis mistar. De gör jättefina. Jag måste bara hiva iväg lite skräp här borta. De gör jättefina mistar. Men det här är alltså den som är specifikt för fixing mist för makeup. Så jag ska ta bak mitt hår lite grann. Gud vad den här ögonskuggan är fin hörni. If I say so myself. Alltså Pixi har en av de bästa mistarna. Alltså själva tekniken, vad ska man säga. Alltså själva på hela marknaden, den är så bra. Den är intensiv. Så man inte behöver hålla på för alltid. Men den är väldigt finmistig. Jag ska ta min lilla bushy. Den doftar otroligt mycket av ros. Pixis grejer doftar ganska mycket. Så jag förstår att det inte är för alla. Och den här var väldigt rosvattnig. Men misten är så skön. Jag vet inte vad jag ska säga mer. Men allt torkar så fort med den här lilla, vad heter det, min lilla fan. Men ja, alltså jag vet inte vad jag ska säga om en mist, det är som en primer. Det ska ju vara här för att vi gör ett fullt ansikte med testa smink, men jag ser ganska tung ut i ansiktet alltså. Vi har bara läpparna kvar nu va? Oh, I'm excited! Oj, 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 här var penseln jag använde förut. Till läpppennorna så har jag fått ifrån Buxom, släpptes för ett litet tag sedan nu, jag har inte kommit till dem än. Någonting som heter, låt mig snurra på alla, Powerliner, och det är en plumping lip liner. Och jag vet inte hur det går till egentligen, men det är som det är. Jag har fått fem färger, det är High Def Honey, Dangerous Dolly, Real Red, Rich Rose och Hush Hush Henna. Och jag tror att jag ska ta Dangerous Dolly eller Hush Hush Henna. Om ni vill se swatches på alla så får ni se till så fixar jag det. Jag tror att det är de här, någon av de här två tror jag att jag ska ha. Bara att titta på förpackningen. De kommer i jättefina förpackningar. Jag tycker så mycket om Buxom alltså. Dolly är väldigt, väldigt rosa. Då tror jag att jag tar den här. Nej, jag tar Dolly. Det här är alltså Powerliner Plumping Lip Liner i Dangerous Dolly. Och den kommer i typ en sån här crayon grej som går att snurra upp. Och det är en sån här alltid sharp. Förstår ni vad jag menar? It stays sharp, I like that.
Åh, jag slarvat bort spegeln igen. Herregud. Och varför tog jag just, varför var jag så specifik på vilken färg jag skulle ha? Jo, för att jag vet vilket lipgloss jag ska ha. Jag kommer till det strax. Jag känner inget plumpande. Väldigt pigmenterad. Går åt ganska mycket. Det är inte någonting negativt, för det ser ut att vara ganska mycket produkt. Jag ska ta en liten pensel här bara. Jag tar väl en platt. Jag ska bara blända den här lite grann. Ganska krämiga. Jag gillar en ganska vaxig läpppenna. Jag tycker inte att de är jättevaxiga. Men de ser ut som att de skulle kunna hålla ganska bra, för de är ganska matta. Men krämiga ändå. Jag ska bara vänta några sekunder nu innan jag sätter på läppglans och ser om den plumpar någonting. Jag har ju ganska känsliga läppar eftersom jag har eksem. Men jag kan absolut inte använda alla plumpande grejer. Men Buxoms funkar jättebra. Jag har pratat om det här nyligen i... jag vet inte vilken ordning ni kommer få de här videorna. Annars kommer jag att prata om det. Men typ jag har gjort som en höstfavoritvideo. Och det här är Plump Shot ifrån Buxom. Jag älskar den här. Den är väldigt plumpande. Och den är väldigt, väldigt plumpande. Och jättebra. Och jag får inte ont av nasen. Den är väldigt varm och väldigt... Men den gör inte ont. Och det brukar inte Buxoms produkter alltid göra på mig. Eller alltså de brukar alltid funka liksom. Det är en utav plumpande grejer, och det är ju verkligen Buxoms grej att allting är plumpande. Jag känner ingenting so far. Vi kan prata lite om vad jag ska testa nu. Och det här är någonting som jag rekommenderar alla att köpa varje år. De kanske redan är slutsålda, för jag köpte den här när den lanserades. Det här är Fenty Beautys Glossy Lip Gloss Kit för julen liksom. Och i den här så är det några nya och några exklusiva. Jag har as många lipgloss, alltså jag har det överallt. Här är bara en närmast. Det här är den senaste fullstorleken jag köpte, det är Sweet Mouth. Men jag tror att jag har alla lipgloss som Rihanna eller Fenty Beauty någonsin har släppt. Det är ju, utan att överdriva, den bästa formulan. Alltså, när vi pratar ett renodlat gloss så är det de här. Och i den här kittet i år så är det en utav deras typ mer högpigmenterade gloss, det är den här som jag ska använda idag. Och det är alltså deras cream gloss. Och de är lika härliga, lika glossiga, lika bra, men det är inget skimmer i dem, utan det är bara färg. Och sen då så är det tre stycken i ministorlekarna som jag älskar. Kolla vad fina! Med då den skimriga formulan. Och det är alltså Champ Stamp Fantasy, Hot Chocolate Fantasy och Fenty Glow Fantasy. Och de är så fina. Jag är övertygad om att ni kommer se de här på så många ställen. Men det här är i alla fall Candy Milk Cream Lip Gloss från Fenty. Och den här är exklusiv till kittet. Och den här vill jag använda idag. Därav den rosa läpppennan. Och jag känner inget plumpande eller stickande, ingenting. Yes. So sexy when I put on my gloss. Okej, så fin färg. Alltid när jag har läppglans tar jag någon typ av papper och biter ihop insidan, så att det inte blir som en... det hamnar inte lika lätt på eller på tänderna, det blir inte lika buttcrackigt, men alltså wow. Kolla den här läppen. My god, that's pretty. I'm so pretty today. Och med det sagt så är vi på det sista steget på den här testa nytt smink. Vad tyckte ni? Vilka grejer ni är sugna på? Alltså de här är så fina. Alla saker som jag pratar om i den här videon ligger det en länk till här nere, eller står exakt vad det är för någonting. Allt som jag har en reklamlänk till finns en reklamlänk. Det är alltså en typ av länk där du kan gå via den. Jag får lite provision för att du handlar via mina kanaler. Och det kostar ingenting extra för dig. Så vill du stötta mig och kanalen, glöm inte bort att använda reklamlänkarna. Vad tyckte ni var bäst i den här videon? Jag älskar ögonskuggan. I'm very excited. Alla de sakerna som inte kan ge en så mycket recension på, primer och sådana där grejer, misten, det kommer. Håll utkik på mina kanaler så kommer ni få liksom lite recap. Så jag pratar om mycket av mina favoriter på min Instagram story, så glöm inte bort att prata med mig på Instagram. Ha det så jättebra nu. Tack för att du tittade på dagens video. Och så syns vi igen snart. Hejdå!